30 665 den blodiga knivattacken mot 16-åringen fångades av övervakningskameran. Rasister, här attackerar vänsterkvinnan flickorna med kniv i Göteborg, publicerad 11 oktober 2018 klockan 9.24 inrikes. Tonårsflickorna satt i godan ro och väntade på en buss och skämtade om Facebook-klipp. Då dök plötsligt en kvinna upp som gastade om att flickorna var rasister och knivskar en av dem i örat. Nu döms knivkvinnan för grov misshandel. Gilla artikeln på Facebook. Den bizarra händelsen ägde rum på kvällen den 28 december 2017 på Nils Erikssons terminalen i centrala Göteborg. De tre flickorna satt på en bänk och väntade på en buss och skämtade om en känd invandrarprofil på Facebook. Den idag 26-åriga kvinnan, som befann sig på platsen med sin iranske pojkvän, hörde konversationen och började skrika om rasism. Den kränkta vänsterkvinnan gick sedan till våldsam attack mot trion. I tumultet tog hon fram en fällkniv som hon använde för att skära en av flickorna, som vid tillfället var 16 år, i örat så att det strömmade blod. Hon drog också offret i håret och spottade på henne. Flickans sår fick sys med 7 tyngd. Göteborgs tingsrätt har nu dömt 26-åringen för grov misshandel och ringa narkotikabrott till 1,5 års fängelse. Hennes iranske pojkvän döms för narkotikabrott och brott mot knivlagen till skyddstillsyn.